Lukas Grill. Ja, fin boll ifrån tysken utan nu till Ivanovski som sätter in den där på ett tillslag, och det är ett jätteläge och det är 1-0 för Mjällby. Riktigt vackert anfall. Mattias Håkansson gör 1-0 för gästerna. Ja, det började med en riktigt fin passning ifrån Lukas Grill vidare mot Ivanovski, och där inne i mitten fanns Mattias Håkansson. Ja, ser vi hela anfallet. Lukas Grill med bollen ut till en anlöpande Ivanovski som sätter in den här bollen direkt. Och mottagningen är ju väldigt fin därifrån Håkansson. Lite si och så med positioneringen där av Atanacovic i målet. Men hur som helst, 1-0 för gästerna. Den långa frisparken ifrån Grill. Riktigt bra! Och här är det 2-0! Simon Sjöblom blir helt bortglömd där i mitten. Ja, han har haft ett par lägen med huvudet. Nu får han bollen vid fötterna och då går det bättre. I den 74 minuten. 1-0, eller 2-0 ska jag säga, av Simon Sjöblom. Ja, i sin andra match efter ankomsten ifrån Hörviken. Så hittar han rätt och gör det på det här sättet. Ja, det är ju så bra gjort av Håkansson som nickar ner den där till Sjöblom, men han är ju på tok för omarkerad. Två stycken går på Håkansson och det är inte bra försvarsspel som Frej visar upp.